lättare att slå på stål. Är det lättare sagt än gjort? Aldrig ställa ett enda krav. Bara vänta och släppna. Jag smyger förbi din port. Är det lättare sagt än gjort? Tänk på alla som tvingas fly, och de som aldrig ser dagen gry. När jag bara vill ha dig fort, är det lättare sagt än gjort. Ring klockan in, ge mig en ny chans. Jag vill ingenting med någon inre balans. Inte. Vad går du först på? Oj, skinkan är bra. Sillen. Men jag gillar även grisfötter. Du är grisfötter. Jag går på Jansson. Jag går på Janssons fötter. Jansson. Är bra. Men du bakar också så? Ibland. Ja. Det är mysigt att få lite mjöl på. I alla fall, det var gulligt att se min dotter som är så mörk och få sig mjöl över hela ansiktet. Det var väldigt gulligt. Du, jag tänkte, just har du något julminne som du har extra känsla av, ditt finaste julminne?
finaste... Jo, men alltså mycket kärlek var pappa och sådär, för han ville skaffa den fulaste julgranen. Det tyckte jag och min syster var väldigt tråkigt. Och, nej, men han ville liksom göra en deal med julgranskillen. Så kan jag få den fulaste granen? Va? Det hade han aldrig hört liksom förut. Så fick han den för en 10 eller något. Ekonomiskt. Ja, men vi fixar till den. Och ibland så grinar vi så, nej, vi får skaffa en ny liksom. Det kommer jag ihåg. Då kompenserar vi nu ikväll i alla fall. Ja. Ja. Jag tänkte höra, Ville, vi har ju en fantastisk, vi har sett så mycket människor. Hela Örebro är på plats ikväll. Det är fantastiskt. Ja. Vill du hålla en ansång? Passa på nu när jag har det här. Ja, gärna. Vilken blir då? Vi skulle baka lite då. Ja, men då. Ja. Sockerbagare. Perfekt. Så ni fram sockerbagaren då i sången. Jag tar pallen så håller du. Okay. Bra, då kör vi.